Jag hittade den! Jag hittade den! Ja! Här var den! Ja! Häng med! Men hej och välkomna till en blåsig vlogg här i Kyrgyzstan. Och jag är uppe i något som heter Sarimongol. Ni kanske undrar vad jag ska göra här. Det undrar jag lite också. Men jakten är ju efter en sån här jyrk. Jyrkjakten. Men vad är en jyrk egentligen? Det är ju, det finns ganska mycket runt om här i Centralasien. Även i Mongoliet är det väldigt populärt att bo i jyrk. Det är så här omkringresande folk som bor där. Traditionellt boende, så om man säger så. Och det ska vi testa på här i Kyrgyzstan. Man kan också vandra här, men det ska jag inte göra, förhoppningsvis. Inte för mycket eller annat, det fick jag nog av i Nepal. Men häng med på ett litet äventyr i Berga, Kyrgyzstan. Då får vi se vad som händer. Eller hur? Ja. Det blir nog bra. Jag vet inte riktigt hur det kommer gå. Om vi kommer hitta den här jyrken. Eller inte. Men förhoppningsvis kommer vi göra det. Jag tror det är mer så här camp. Som en camping ungefär. Men vi får se. Som sagt. Allt är ganska oplanerat. Som vanligt. Men det kommer nog gå bra. Önskar mig lycka till. Om jag hittar den här jyrken eller inte. Det blir bra. Hej då. Eller ja, hej då. Hej. Och fortsätt ni följer i videon. Men hej då för nu. Nu är det jakten som sätts igång. Men först ska jag visa er vart jag bor första natten. Ni kanske tror att jag bor i containerområdet. Ja, det börjar bli knapert för pengarna nu. Jag försöker spara så mycket som möjligt. Nej, så illa är det inte. Men jag bor i ett guesthouse. Som de, jag tror att här är väldigt nytt för de håller på och bygger upp allting. Så jag ska visa vart jag ska bo. Vilket rum jag har. Och jag betalar. Det är inte riktigt vad jag betalar. Jag tror inte jag betalar så mycket. Typ. Jag tror jag betalar 150-200 kronor med middag och frukost, tror jag. Nu ska vi kolla här. Ganska nytt, ja. Ja. Hallå. Ja. Kolla här bor jag. Väldigt mörkt. Ja, här. Grönt och fint. Ja, men men videon kommer inte handla om det här stället. Det kommer handla om jyrken. Men vi kommer att träffa många vandrare, tror jag. Väldigt mycket vandring här. Ja, men välkomna in till mig. Ja, då har vi kommit till middag. Nudlar, bra. Och morötssallad med kött. Grönt te, bröd och ja, lite marmelader. Mm.
Ja. Ska vi äta upp det här och gå och lägga mig. Jag hoppas att jag hittar den här jörken imorgon. Men vill ni se vem jag kollar på? Jag kommer fram. Se hur populärt det här är. Ingen här. God morgon! God morgon! Och jakten på hjört. Campet är avklarat. Jag har slutat. Men jag ska visa er runt här lite. Och här har vi massa hjört där. Jag tror det är 14 stycken här. Och vi är uppe på 3500 meter nu. Jag ska visa mitt lilla krypin. Men här är Kyrgyzstan. Och här borta har vi Lenin Peak. Man, ja, det är mycket vandring här också. Men jag tror de flesta som bor här bara är här och liksom gör som jag. Vi kanske vandrar runt lite här omkring. Men man har det här som bas. Det är typ det jag ska göra också. Jag ska väl gå lite runt där och se vad som händer. Här har vi mitt kubin. Ska vi kolla, det är mörkt nu men... Ja, det ser ut. Här har vi min sovplats. Men det är kallt. Det är kallt här alltså. Och det här är min tjockaste tröja. Ja. Hur ser det går? Ja. Så välkomna till Görutkamp i Sari Mongol. Ganska Sari Mongol. Och är väl Alley Valley tror jag det heter. Det är väl... Men det är väldigt mysigt. Kom precis och käkat frukost. Ja. Ska vi se vad vi kan hitta på här. Det kommer att bli vyer idag. Det är grymma vyer här. Riktigt grymt. Ja. Men fortsättning följer på den här dagen. Den här vloggen. Jag kommer sluta med att visa vad hela vloggen har kostat. För ja, man spenderar så här lite här och var. Jag tog en bil till exempel från ja, där jag sov igår till hit. Och det kostade 120 kronor ungefär. Sen ska man ju ta sig tillbaka. Och det kan ju kosta, det beror på hur mycket folk man får ihop. Och det kan kosta allt mellan ja, 120 till 300 spänn. Så ja, det kostar lite, men jag tänkte i slutet av vloggen, kanske inte varje summa kommer jag inte ta upp, men jag kommer säga vad jag har spenderat i den här vloggen, totalsumman eller vad. Det är nog det dyraste jag kommer göra i Centralasien, om man inte tänker på alla tågresor och så, men det kan man inte riktigt räkna med. Man måste ta sig runt också. Ja, det var lite flammel. Men ja, vi kör nu. Vi kör en dag i Kyrgyzstan. I berget Kyrgyzstan. Häng med! Kyrgyzstan is the shit! Gissada! Ja, jag tror att jag skippar Lenin Base Camp. För man ska gå upp, vi är på 3600 meter nu. Vi ska gå upp till, för att komma dit ska man gå upp till 4400. Och jag har ju inget vatten, ingenting med mig, så ja.
jag skippar det, men det, vi har ju ganska god vy här. Snöbergen. Men jag tror man ska gå upp. Basecampen ligger här och så, tror jag. Ja, det är ju, det blir ju en hike liksom. Och det är ingen hike-video idag. Det är ju en jörkvideo. Men mycket jörkar här är det. Man kan göra mycket här. Man kan, om man gillar att rida hästar, då kan man också rida runt på häst till detta landskapet. Och vandra såklart till Lening Peak är väl, det är väl det man kan göra. Och så vi jörkar. Det är därför jag är här. Och uppleva naturen lite. Det är nice här. Det är lugnt, tyst. Ah, frisk luft. Det har varit väldigt mycket städer i Centralasien. Uzbekistan är ju väldigt mycket stadsbaserad turist. Tadzjikistan skulle nog kunna varit lite mer natur om jag hade valt andra vägar. För det är ju, vi är ganska nära gränsen till Tadzjikistan nu. Ja. Man säger att det här är Centralasiens Schweiz. Jag har aldrig varit i Schweiz. Så jag kan inte säga det. Men ni som har varit i Schweiz kanske känner ni någon likhet. Har de gurkar där också? Ja, men vi fortsätter dagen här uppe här uppe i jörklandet. Eller jört, jag tror det är jört, inte jörk, jört. Jag har nog sagt fel, jört. Jörtlandet, Kyrgyzstan. Här har vi Peak Lenin. Ja. Undrar hur länge han heter Peak Lenin och vad heter han innan Peak Lenin? Det kan man ju undra. Vad heter han för 200 år sedan ungefär? Det kan vi ju kolla upp. Innan den döpte till Peak Lenin. Ja, jag nådde ändan. Jag trodde det skulle vara en sjö här, men det var något annat. Men nu drar vi tillbaka till vår jurt. Så vi ses i jurten. Yeah! Ja, jag är tillbaka. Typ på mitt camp. Här är vi toan. Dags toan. För det fanns riktiga toor här. Här inne fanns riktiga toor. Men, ja. Det är ganska lugnt här. Toilet, shower. Ja. Ja, ja. Ja, som hon sa. Men det är låst nu, så. Men här har vi det. Som jag sa förut så är det, jag tror, 14. Och sen är det ju en som är matsal också då. Som man käkar lite mat i. Ska vi se vart den är, vart tog det väl? Här inne är matsalen. Men som sagt, det är väldigt lugnt nu för alla är ute och vandrar. Så jag ska väl gå en runda till mot det hållet, tänkte jag, senare. Ska jag gubba kvarta lite först? ja. Men det är så det här, det är väl typ det här är, ungefär.
Ganska nice. Väldigt lugnt och skönt. Jag blir lite sugen på att vandra. Men jag har inte riktigt utrustningen med mig. För jag tror att man behöver lite mer. Det är inte riktigt. Jag har ganska oplanerat den här vistelsen. Jag visste inte ens att det här fanns för en vecka sedan. Knappt. Men ja. Så blir det ibland när man reser. Så man fick ta en liten dagshike istället. Det är väl lagom. Men man kan alltid komma tillbaka och göra det på riktigt. Om man blir sugen. Men det är många, många ställen man vill besöka här i världen. Men som sagt. Här är vi i Kyrgyzstan. I Saremogul. Ganska nära. Och vi bor i en. Vad heter det nu? Ja. Ett sånt här tält bor vi i. Jurt. Något liknande. Jurt. Ja, väldigt, väldigt traditionellt. Men väldigt, nu är det väldigt turistiskt. Jag satt och käkade frukost. Det var ganska mycket. Det var bara turister. Och när jag vandrade såg jag bara turister också. Så ja. Och där uppe som vi var förut var ju Lenin Peak. Och hitåt, det är en sjö. Vi får se om man kan, ja, bada kan man, vill man inte göra. Men nu är det gött väder, solen är ute. Nu njuter man. Tjoho, nu har jag gubbar kvartat här. Jag har gubbar kvartat där nere. Väldigt nice. Faktiskt, lite, ja. Men jag tänkte faktiskt sammanfatta lite pris. Vad det kostar det här som jag har gjort nu? Vad har jag, hur mycket jag lagt ut på det här? Den här gjort erfarenheten, eller äventyret, vet inte. Ja, en natt i gjort skulle jag säga kostar med all inclusive. Alltså frukost, lunch och middag. Jag har inte filmat några. Så kostar det ungefär 400-500 svenska kronor. Det som kostar, som man inte tänker på, det är ju alla transporter. Först ska man ta sig från något som heter Osh. Som jag var några i förra videon. Jag anländer till Osh i alla fall, tror jag. Och så ska man från Osh ska man ta sig till någonstans Saremogul. Och det kostar ungefär 100 kronor. Och efter man har varit i Saremogul så ska man ta ytterligare en transport som tar en timme ut till det här området som jag är i nu. Jag bor ju där nere. Och här har vi Peak Lenin här borta. Och den transporten kostar ungefär 120 kronor. Så det kostar ju det, transporterna lägger på, blir ju lite pengar alltså. Det är inte mycket egentligen, så jag räknar väl den här videon som man säger. Ni såg ju mig att jag bodde en natt i Saremogul också. Och det kostar ju, ja, det var ungefär samma som här. Och det var också med, ja, egentligen, det var ju samma ägare. Så jag skulle säga, det här har kostat, och jag har lagt ut än så länge. Och jag har inte tagit mig härifrån än. Det kommer att tillkomma den kostade, men det tar vi i nästa video tycker jag. Jag filmar en video hur jag tar mig härifrån. Det är lite oklart än. Och då, om man bortser från transportkostnaden efter den här videon. Alltså hur jag tar mig bort härifrån. Så har jag lagt ut ungefär, ja, 900 spänn kostar det här. Så det är fortfarande rätt billigt. Det är väldigt bra, man får ju väldigt fina vyer. Men ofta, ja, så det är ju helt klart värt det. Men jag kanske skulle, ja,
Jag vet inte om jag skulle rekommendera han jag har bokat hos för. Det är jag ju väldigt dålig. Man vet inte riktigt vad man har av dem. Ja. Kunde varit lite bättre organiserat om man säger så. Det är därför jag inte riktigt vet hur jag ska ta mig härifrån. Ja, det blir någon så här share taxi igen. Men det tar vi i nästa video. Men nu blir det, ska jag visa och avsluta med lite middag. Ja. Men det här var en äventyret i Kyrgyzstan. Så att säga. Men ja, skulle jag bara åka till Kyrgyzstan skulle jag också nog vandrat. Det skulle jag skulle nog ha haft fokus på vandring i Kyrgyzstan. Nu har jag inte sett så mycket andra områden i Kyrgyzstan heller, men vad jag förstår så är ja, det här området där nu, det är väldigt god vandring. Men man måste ha med sig lite mer utrustning. Jag har ju inte med mig vandringsgrejer egentligen. Även om jag lyckades vandra ganska bra i Nepal så har jag ju inte med mig. Jag här vet inte, ja man kanske inte behöver kängor, men man behöver i alla fall mycket mer varmare kläder. Man behöver nog ha lite, jag vet inte till och med om man behöver tält till och med. Jag har inte riktigt koll på det här för jag ska inte vandra, men det är ganska nice vyer, bra väder. Perfekt vandringsväder skulle jag säga, inte för varmt och inte för kallt. När jag gick upp där, jag var inte uppe på pika, men jag var en bit bort där. Och det var perfekt vandringsväder skulle jag säga. Men ja, vi ses till middag. Och som sagt, om man räknar med transporter och så det beror på hur man räknar. Men räkna med per natt ungefär en 400-500 får man betala för en sån här liten vistelse. Jag tror jag ska testa en till sån här yurt i Kyrgyzstan, men det blir på ett annat ställe som kanske är mer bara inriktat på yurtområde. Alltså det är ju yurt här också, men alla som är här alltså, känns som det är vandring. De 90% är ju här för vandra. Så det är inte så här. Jag tänkte att man skulle kunna sitta här och dricka lite te och ha det lite gött så här, men det, ja, jag har ju haft det rätt gött. Jag har vandrat i typ 3-4 timmar på morgonen och resten av dagen har jag bara chillat här egentligen i området. Man kan ju göra det, men det skulle vara gött om man kunde sitta ner och dricka lite te och så här, ja, kanske ha lite, ja, lite snacks. Lite mer glamping kanske. Men vi får se. Jag tror jag ska försöka göra en sån någon till gjort så jag kan jämföra med det här och det, ja, får se. Man vet aldrig med mig om jag gör det inte, men jag har planer för det i alla fall. Ambitioner har man. Vilka ambitioner har vi här i livet? Jag har väldigt mycket ambitioner. Så, ja, men vi ses till middag. Men jag får tacka för att ni har tittat. Så ses vi också i nästa video. Då blir det ju, hur tar vi oss härifrån? Hur tar vi oss härifrån egentligen? Det är ingen som vet. Ingen som vet i dagsläget. Men, ha det bra!